Lundagskring, jacka och byxa är ett softshellställ framtagen för långfärdsskridskor och annan turåkning. Den har en borstad insida som gör att den blir mjuk och god mot kroppen. Vi har vattentäta förstärkningar på framsidan av kroppen, över axlarna och upp i huvan. Vi har även ventilationsmöjligheter via de stora fickorna och under armen. På byxorna så har vi mesh vid fickorna för att kunna ventilera. Nedre delen av benet är vattentätt. Ventilationsmöjlighet ur dubbelsippad dragkedja, men även för att kunna lätt komma åt och justera våra kängor. Förstärkt insida och förberett för både gaiterlösning och med kängkrok. På insidan av knät så finns det en ficka där vi lätt och smidigt kan stoppa in våra knäskydd så vi slipper åka med dem utanpå.